Pabla, nasca bota. Ti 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 ti. Pa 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 pa. Nu kommer det massor med vatten i bakgrunden och massor med bubblor. Vad spännande. Åh, vad spännande. Da. Pappa vill hoppa i, men vågar inte riktigt. Nu har Babba samlat mod och dyker i. Babba har massor med skum på sig. Han måste duscha. Da. Da, Pippi hoppar i. Pippi. Vi badar. Pappa. Pappa måste duscha mycket. Pappa. Da. Pi. Du Dada simmar omkring i det härliga skumbadet.
da. Kolla vad skum Dadda har på sig. Dadda måste duscha. Da. Ba. Bibi vill bada. Bibi. Titti vill bada och Dodo vill bada. Ba. Då vill hjälpa till och duscha babba. Ba. Nu vill Didi hjälpa till och duscha babba. Didi. Ba. Didi. Di. Nu börjar det regna på babblarna. Pa. Bo. Ti. Pi. Du. Da.